er vi på tur til Bugenes. Sitter på Gardermoen og skal ta flyet til Kirkenes. Der leiebilen venter på oss. Vi handler litt på Kirkenes og på Bugenes. Ja, det er faktisk min første tur til Finnmark, til Nord-Norge. Jeg har aldri vært lengre enn Skibotn, og det er jo et bra stykke lengre søderut. Så skal vi da flyge fra Oslo til Kirkenes, drøye 2 timer, gjennom Hedmark, eller over Hedmark, gjennom halve Sverige og norra delene av Finland, og inn i Nord-Norge for at lande i Kirkenes, nære den ryske grensen. Da vi på vei, inn i Finnmark, inn mot Kirkenes. Her lander vi om några få minuter. Karrigt, stenrikt fjällandskap är det som möter oss denna vackra solliga sommardag. Nu når vi snart backen. Här går vägen in till Kirkenes som vi snart ska köra på. Och där landar vi på Kirkenes. För att så ta oss till Bugenes, denna lilla vackra idyll, inklämd mellan 2 fjordar med strand på bägge sidor av byn. Här bor det knappt 200 människor nu för tiden. Och livnär sig i huvudsak på fiske och offentliga tjänster. Bygden prägas av stor finsk invandring och invandring av kväner. Vill du veta mer om kväner? Ja, då får du väl googla eller gå på Wikipedia. Men de har sitt eget språk och språket i Bugenes, ja, det präglas av finska. Det har inte alltid varit bra tider i Bugenes, men nu har fisket gått igång. Det ligger långt norrut, eller nästan lika långt österut. Bugenes ligger faktiskt på 70 grader nord och 30 grader öst. Det är nära Ryssland och drar man en rak linje söderut, där hamnar man i Istanbul. Vägskyltarna visar ju att vi är nära Ryssland. Och att det är stora avstånd och okända namn, eller kända namn, Murmansk är känd och Narvik är. Men det är första gången jag ser en skylt som är över 1000 kilometer till nästa ställe. Nu följer lite vyer och bilderna får tala för sig själv. Det röda huset, det är Annes hus. Det var där hon hamnade för 17 år sedan. Här är det då, öppet hav, rätt ut i Barents hav. Måste ju provsmaka vattnet. Det är salt menar jag. Det var det verkligen. Det var väldigt salt. Den lilla, och så runt här och så in. Strömde du där? Ja. Det var varmt. Det var helt, det var så rart. Det var det. Det har säkert skett en gång på 20 år. Och varmt var det. Den här första dagen här i Nord-Norge, eller i Finnmark och vid kusten.
Anna hadde jo skremt meg at det skulle være kaldt. Men det var ovanligt väder och cirka 25 grader i skuggan. Och bara sol och blå himmel, en idyll. Och det här vädret, det varade i många dagar. Ja, och faktiskt så hade vi ganska bra väder hela tiden. Fast Bygdenäs har ett rykte på sig att här kan det vara surt och kallt. Vilken strand, vilken utsikt och se de färgerna på vattnet. Helt fantastiskt. Det är kallt. Det var inte precis badväder, i alla fall inte för pyser som Anna och mig. Men en fantastisk upplevelse bara att vassa runt där i vattnet och det är så klart, kristallklart. Anne, eller vi då, hade fått besök från vänner som hade kört bil hela vägen ifrån Oslo och hit upp. De lånade och bodde i Annes stuga. Bygdefestivalen, ja det är en årlig företeelse, sista helgen i juli. Då kommer alla hem, släkt och vänner från när och fjärran, för att delta i festivalen såklart, men också väldigt mycket för att träffa sin familj. Massa kulturella arrangemang och fisketävling och lite av varje. Något var väl bra, något var väl inte helt i min smak. Nej, det var nog finare ute och mycket tystare. Kvällssol, lite vågskvalp och en fantastisk fin utsikt över den här lilla idylliska bygden. Så kom de då, Annes son, Simon, Lotta, Vanja, alla med samma flyg och jag var där med hyrbil. För att plocka upp dem till deras egentliga mål. Det var väl inte träffa oss. Det var väl käka krabbor. Och det hade ju fixat. Och jag fick fixa i köket. Men vi frossa i krabbor. Det var ingen billig måltid, men tack vare goda grannar så kostade oss ingenting. Så blev vädret lite gråare då. Men det gjorde ingenting. Vi är på utflykt. Vi ska besöka Annes hytta. Som bara ligger några få kilometer från hemma då. Men det är vanligt det. Alla har en hytta. Om det nu bara är några kilometer från där de bor då, idylliskt som de gör.
Ja. Finns det någon fisk i den här? Och så kan det se ut på vintern alltså. Det är bara simen liten du. Det som är speciellt här, det är att den både ser och känner sig som en skulle vara på högfjäll. Och naturen ser av ut som. Men fakta är att jag kan se havet ifrån Annes hytte där nere i fjärran. Och vi är bara någon 100 meter över havsnivå. Och 1 kilometer eller 2 från strandkanten. Annes stuga. Eller hytte eller vad vi ska kalla det. Den kaja där ser inte helt enkel ut att få. Det är sol. Säg det en gång till! Nej, joho, det är sol! Första gången! Bugeines! Det är ju midnattssol! Hörde du den då? Ja, det är midnattssol! Jag har en långte hytta som snäckerte den här brua då! Ja. Det var ganska bra betalning. Motiv.
ble det da mer krabbfiske. Men det finnes en egen film som ni hittar på YouTube. Om ni vill se den. Og vi bare ikke fiska. Vi fikk jo äta noe. Så en gång till fikk vi krabber. Så var festivalen igång. Og Lotta fikk her, vann jeg lyssnar. Jag sa att det var kallt i vatten, men det finns ju badjävlar. Och det var ett av målen för Vanja och Lotta, att bada i Barents havet. Men det finns en egen film om det också, på YouTube. Det är nu här bevisat, badat i Barents havet. Och blev man nu trött på allt friskt vatten och ren luft och friluftsliv och vad det nu måste vara, så kan man alltid åka till biluft, stadsluft. För sommaridyllen avslutar den här filmen och vårt uppehåll. Vi säger tack Janne, som kanske lite vemodigt säger farväl till sitt gamla hem, det röda huset på Bygdenäs. Vi kommer tillbaka, var så säkert.